Kött innehåller mycket olika näringsämnen, bland annat protein som ger dig en bra mättnadskänsla. Sen innehåller kött också järn som är en viktig mineral för att syresätta ditt blod. Och ni ska inte vara så rädda för det här fettet som är insprängt i köttet, för mycket av det fälls ut i stekpannan. Då är det värre med den där gräddsåsen. Det är klart att du kan äta en blodig biff ibland om du tycker om det. Men jag tycker att du ska variera dig med vitt kött också, som kyckling och kalkon. Även här i korvdisken måste man hålla koll på köttet. Här finns några rejäla bottennapp med väldigt lite kött. Så ju högre kötthalt, desto bättre. Något att tänka på är att kött belastar miljön mycket. Men hur ska man tänka för att handla kött klimatsmart? Ja, närproducerat tycker jag alltid är jättetrevligt. Välja lite mindre gårdar som har ett bra tänk. Kretsloppstänk tycker jag är jätteviktigt. Ekologiskt tycker jag också är ett bra alternativ. Men hur vet man det då? Fråga butiken efter närodlat, närproducerat, ekologiskt eller kravmärkt.